vi måste försvara Gotland, vi måste försvara Gotland. Det är aldrig någon som vill försvara Öland. Jag skulle vara skitskraj om jag bodde på Öland. Man skiter de i oss. Eller är vi säkra att vi har det kvar bara för att det sitter fast i bron? Nej, Öland sitter ju fast i bron. Det får han aldrig med sig, så han kan aldrig ta Öland. Det får han inte med sig. Gotland, det flyter ju där ute. Det kan han nog boxera bort.